speciell upplaga av Dyrs garage. Jag har ju, som ni ser, klätt upp mig lite. Klätt upp mig i min värld, det betyder att jag har tagit på en skjorta. Men det är också det enda. Kortbyxor, naturligtvis. Så att allting är som det brukar vara, så det är inget konstigt. Men det finns en sak som inte är som det brukar vara. Nämligen att Dyrs garage som kanal betraktat numera har över 10 000 följare. Jag startade den här kanalen i mars 2019. Vad var det för dag? Jag har skrivit upp det här. Jag kan lika gärna sen. Jag kommer inte ihåg det. Den fjärde i tredje. Det är mars. Så första filmen la jag upp den 14 mars. Ja, men det där med månaden. Alltså, 14 mars 2019. Och en av mina första grejer som jag gjorde bara efter någon vecka, jag kommer ihåg, jag hade 22 följare, varav, det har jag sagt innan, jag hade tvingat ett antal av dem, förmodligen alla 22. Men i alla fall, jag hade inte många följare. Sen var jag uppe hos Mackan och han hade någon sommarfest där. Det var påsken, eller det var när Elmia var i Fjola. För då var ju Elmia på den tiden. Eller, ja, det låter som det är 100 år sedan. I alla fall, då var jag där uppe. Och så fick jag några följare till under kvällen, så tänkte jag att det kunde vara kul att lägga upp lite mer filmer, för då hade jag bara lagt upp någon eller ett par stycken eller sådär. I alla fall, så från det till idag så har kanalen 10 000 följare, lite drygt till och med. Och jag är så sjukt glad, att inte för att många följare är ju kul, men det är inte så att jag har något behovet av att ha många följare på det sättet. Va? Det här ska inte bli någonting annat än att jag tycker om att göra någonting med mina händer. Och jag tycker om att visa det jag gör. Och tycker du om att titta på det som jag gör, så är det ju extra kul. För då är det inte bara jag som får glädje, och då får ju du också glädje av det. Så därför så är jag väldigt tilltalad av det här med att liksom spela in film, göra saker med mina händer, få saker att hända, ändra från något som är dåligt till någonting som är bra. Jag vet min danska kompis Karsten, han är också Karsten. Han brukar säga det till mig: kan du aldrig köpa någonting och så bara ha det? Måste du alltid riva ner det i bitar och plocka isär det hitan och ditan, gör vidare och sätta ihop det igen? Ja, det är precis det jag måste. Därför det är som jag är, jag gillar det. Och jag kommer fortsätta göra det här. Jag kommer fortsätta med att göra kanalen så som, eller inte bara kanalen, utan jag vill göra de här grejerna som jag gör här i mitt garage. De vill jag göra på mitt sätt. Oavsett om jag har många följare eller få följare. För det kommer ändå bara bli på mitt sätt. För skulle jag göra det på någon annan sätt, då blir det inte roligt längre. Och jag vill att det ska vara roligt. För är det roligt för mig, så tror jag också att det blir roligt för dig. Och har vi roligt tillsammans, då kan vi ha roligt tillsammans på distans. Vilket man ju har fått lära sig att det är bra nu. Under dessa tid. Glöm det. Vi lägger det åt sidan. Jag har gjort en liten fusklapp här, för jag kommer ju inte ihåg vad jag ska säga. För att det blir, antingen så blir det som står här, eller också så blir det 500 stickspår. Så att vi börjar med... Det blir det nog ändå. Det blir nog 500 stickspår. Okej. Jag ska inte bli så himla långbrandig. Jag är superglad och tusen tack för att ni följer mig. Och gör ni inte det redan, tryck på prenumerera och så kommer det upp en liten klocka. Klicka på klockan att ni vill ha såna här inga notiser när jag lägger ut en ny film. Så, jag har tänkt mig så här. Jag vill dela ut lite presenter. Jag har skaffat på mig lite presenter från mina sponsorer. Och sen har jag även köpt lite egna grejer. Jag har lite egna grejer som jag vill ge bort till er. En färgspruta, och den kommer från bilfärg.se. Det är en spot repair spruta, och det är den sprutan som jag har använt för fixa dagen som numera är upphängd där. Kolla så fin den blev. Ser du den? Ja, ser den. Jajamensan. Det är den sprutan som jag har använt för det. Superbra spruta. Kommer jag att låta ut en sån här till? Återkommer till vem? Jag har två sådana här set som jag har köpt. Som är Backos minsta set. Som är deras helt fantastisk.
motorcykeln, mopeden, bilen. Alltså det, jag vill inte göra reklam för Backo, men gör man så här bra grejer så har man faktiskt förtjänat lite reklam. Så två sådana här set har jag lagt med här i potten. Så det har vi. Sen har jag lagt med ett par sådana här som jag kommer att sätta min signatur på. Den är inte värt någonting, men du får den i alla fall. Vad som du vill eller inte. Så två sådana här ska vi dra lott om. Tre stycken presentkort från BSR. På vad det är 500 spänn. Plocka någonting i deras webbshop. Betala med presentkort då. Så det är vad jag tänker dela ut till dig som kommenterar. Okej, vad måste du skriva då? Jo, du måste inte skriva att du ska vara för bäst. Du måste heller inte skriva att du ska vara för sämst. Du måste inte skriva någonting sånt. Utan det du måste göra det är att tävlingen är så här. Den som kan hitta på ett bra namn till pucken, pushen. Alltså den här rosa hojen, jag klippar in en bild här. För jag vill inte att ni ska se den just nu, för jag har faktiskt börjat skruva ihop den. Väldigt, väldigt lite, men ändå. Och jag tänkte att det kommer i en särskild film, det finns ingen anledning att visa upp den nu. Men den som kan ge namn till pushen, det bästa namnet, kommer att få den här sprutan. Alla som skickar in ett namnförslag som är vettigt, det går ju inte bara att skicka in banan. Det kan du göra, men det kommer inte med i botten. Alla de som kommer med ett vettigt namnförslag till frugans Puck Maxi, Push Maxi, eller hur man nu ska uttala det, den här rosa mopeden. Alla som skickar in ett namnförslag kommer jag dra en som blir det namnet som vi vill ha på moppen. Eller som frugan vill ha. Men det namnet som frugan tycker bäst om får den här sprutan som är värd, jag vet inte vad den kostar, 1500-2000 skulle jag tro. Och sen så delar vi ut de här presentkorten på de här grejerna. Och då tar vi alla namnen, lägger ner det i en spann eller en hink och så drar vi några namn och de får de här grejerna. Så kommer det bli. Så kom med ett förslag till namn på Puck Maxin. Och så kan du vinna någonting utav det här. Jag är uppe i 10 000 följare. Och jag vill faktiskt rikta tack till dig som följer kanalen. Vilket ju är givet. Men jag vill faktiskt också rikta tack till någon som har hjälpt mig en del. Inte att få fler följare. Jag har också till en viss del få fler följare. Men någon som faktiskt har lärt mig en del om hur det funkar det här. För jag har aldrig liksom varit så där insatt i hur funkar det här med YouTube och sånt. För ett år sedan visste jag inte någonting i princip. Men Mackan på Mackans garage, han har hjälpt mig och han har hjälpt mig. Ja, man, tänk på det och jag sa så. Och jag gillar ju Mack. Det är ju egentligen den enda YouTube-kanalen. Jag kan inte kolla på några till. Men Mackans garage, jag gillar Mackan och jag gillar hans kanal. Och följer ni inte Mackan så gå in och gör det. Och jag skickar tack speciellt till honom. Därför att han har faktiskt varit en spårare för mig att både att göra något och att göra rätt. Köpa rätt grunder. Så det är en otroligt trevlig människa. Så tack till dig Mackan om du tittar med. När allt detta är sagt, nu har vi kommit till 10 000. Vad ska hända nu? Ska vi jaga efter 20 000? Nej. Fast det är ju jätteroligt om det blir 20 000. För det är inte det jag menar. Det jag bara menar är att jag kommer aldrig att bli en sån som köper en Volvo eller en Saab och bara smacka på nya delar på den hela tiden för att få en massa följare. Det är inte min grej. Jag har all respekt för de som gör det. Det är jättebra. Det finns ett behov. Men jag har inte det behovet att få en massa följare. Jag har ett behov att göra någonting som jag tycker är kul. Och när jag tycker det är roligt så kommer ni också att märka det som sagt. Och då blir det roligt både för mig och för er. Som jag får 10 000 och 2 följare så räcker det gott för mig. Och det räcker gott med 5 000 följare också. Naturligtvis blir man ju glad när man får en massa följare. Det är för det att folk uppskattar det man gör är jätteroligt. Men jag kommer inte att försöka få en massa följare på bekostnad av att jag ska sälja min själ. Eller hur man nu ska uttrycka det. Jag vill inte bara meka Volvo eller meka Saab eller någonting. Jag vill gärna meka Saab i och för sig. Om du har en fin Saab så... Jag är lite intresserad av en Saab. Var det nu med sidospåren? Just det. Ja, men jag kommer till lite sidospår. Jag är ju fortfarande på jakt efter Suzuki K50. Nu kom det ännu ett sidospår. Ja, ännu ett. K50.
tillbaka till huvudspåret alldeles strax. Okej. Jag vill ha en Suzuki K5. Jag vill också gärna ha en Saab. Och det ska gärna vara en Saab Aero Cabriolet silvrig med 17-18 tums fälgar för ungefär 500-600 spänn. Någonstans. Nej, jag hade en sån innan. Nu så här, i efterhand när jag har öppnat YouTube-kanal så tycker jag det är väldigt synd att jag sålde den, för den var rätt ball. Alltså 300 hästar och den gick som ett skott. Alltså, det var helt fantastiskt, den där Saaben. Men den är såld till någon borta i någonstans. Tillbaks till vad jag pratade om. Vad var det jag pratade om? Kommer du ihåg det? Nej, jag har inte hela gjort det. Jo, målet. Så var det. Så, målet. Där var. Nu är vi tillbaka på spåret igen. Målet. Vad är målet för kanalen? Målet är att fortsätta göra filmer som jag själv gillar. För att om jag gillar dem så kommer ni också gilla dem. Eller i alla fall så kommer jag gilla att göra dem. Annars blir det ingenting. Så att, jättekul att vi har fått 10 000 följare eller prenumeranter på kanalen. Och målet är inte att få 15 000 eller 20 eller 12 eller någonting annat, utan det här är jätteroligt som det är. Och det är jättekul om det växer, och växer det inte så är det lika kul för det. Så får jag bara mäcka med någonting som jag tycker är kul och ni fortsätter kommentera, sätta tummar upp allt vad det är ni gör, så är jag jätteglad. Och det behöver inte bli mer än så. Okej, då så. En sak dock vill jag ta upp. Bryggning. Det är jättemånga som har frågat mig. Var inte den här kanalen någonting med bryggning? Det var länge sedan du bryggde. Nej, det var inte länge sedan jag bryggde någonting. Men det var länge sedan jag spelade in att jag bryggde någonting. Ja. Och det beror på att om du brygger en brygger med E. Ja. Okay. Brygger en IPA, en ale. Ja, det är ju så också en IPA. Det är också en ale. Men alltså var du än brygger, så brygger du det på samma sätt. Det är ingen skillnad på att brygga det ena eller andra. Det är skillnad på om du hivar i den gästen eller den humlen. Alltså, men i övrigt så är det samma sak. Så det är väldigt svårt att hitta på nya idéer. Så har du något förslag på bryggfilmer som du gärna vill se, så skriv gärna det till mig. För jag brygger ju både i den här grainfadern som är 30 liter och så brygger jag på mitt stora bryggverk som är 100 liter. Så jag har bryggt en öl, jag har faktiskt bryggt en 10 000 följare öl. Den är inte riktigt klar för den står fortfarande jäs och den är inte jäskåpet. Och det beror på att jag har haft så många andra projekt så jag har inte hunnit att hälla den på flaska. Men det ska jag göra, och det ska jag göra så som imorgon. Jag skulle egentligen vara i Bolle byggt och hämtat en Pug Maxi som jag köpte. Och den här Pug Maxi, det var på Tradera. Jag hatar Tradera, det här budgivning. Glöm det! Ö! 10 000 följare ö! Det var det vi snackade om. Va? Den kommer jag att buteljera, alltså hela på flaska. Och sen när folk kommer hit, efter allt det här virusmöget är över. Och när det kommer någon hit och hälsar på, så ska de få smaka en 10 000 följare ö. Eller hur vi nu ska göra upp det. Det kommer finnas 90 liter 10 000 följare ö. En ljus lager på ungefär 9-10% någonting här. Lätt öl alltså, man låter. Nåväl, sånt kommer jag att göra, och den kommer snart att buteljera. Så jag har inte gett upp på bryggningen. Har du förslag till vad jag ska visa när det gäller bryggningen, så skicka det gärna till mig. Okej, jo, en sak som jag också vill ta upp med er. Det är sponsring. Man kan säga så här, och det är vissa som har skrivit det till mig. Ja, men du har husbil och du har Volvo och du har ett stort garage och du har en TV på väggen. Och så vidare och så vidare. Du behöver väl ingen sponsring? Det är klart, uppriktigt. Jo, jag klarar mig. Det är ju inte så att det går någon nöd på mig. Men varje liten grej jag gör, som bara nu i veckan köpte jag begagnat en grill till Foxen. En svart grill till Foxen. 460 spänn kostar den. Okej, det är ju inte mycket pengar, men det är ju pengar som jag måste ta ur min egen ficka. Jag lägger ner ganska mycket tid på det här. Och varje gång jag köper någonting till någon av mina bilar som Pug Maxi, jag tror jag har lagt nära nog 10 000 på den Pug Maxi för att få den i det skicket. Och då har jag ändå blivit sponsrad med färgen. Och så. Det kostar, allting som jag gör här kostar pengar. Och det kommer ju gå till en viss gräns att jag själv kan lägga ut de där pengarna.
Och jag har ju fått sponsor, alla ni som har skickat sponsorpengar till mig, tusen tack. Och vill ni se vilka som har skickat nu senast, så lägger jag dem här nere på golvet, i beskrivningen. Under filmen så står det veckans privata sponsorer. Det är de som har skickat in en Swish, eller de som har köpt en sån här kapsylöppnare, eller den andra kapsylöppnaren som ser ut. Jo, den är fyrkantiga kapseln. I alla fall. Jag har ju ett visst behov av sponsring. Och därför är jag så glad för bilfärger och för BSR. Jag hade ju aldrig kunnat visa hur man trimmar både Foxen och husbilar. Men jag skulle betala det själv. Likadant med färgsprut och Linus och gänget där uppe som skickar mig färgsprut och färg. Så för att jag ska kunna visa upp hur man gör. Va? Alltså det är ju jättedyrt om jag ska köpa. Jag har ju hur många färgsprutor som helst numera. Och det är klart att varje som färgsprut kostar 2000 spänn eller 1500 eller vad det nu kan tänkas kosta. Det är klart, det har ju inte jag råd med. Så därför är det väldigt, väldigt uppskattat om någon vill sponsra kanalen. Antingen då, alltså ett företag som går in och sponsrar med kläder eller något, det kan jag verkligen behöva. Men någonting, eller privatpersoner som går in och skickar en 50-lapp, en 20-lapp. En hundring eller vad som helst. Bara för liksom som visar någon form av uppskattning av kanalen här. Och du måste inte göra det. Vi är lika goda kompisar för det. Men den här sponsringen kommer jag ta direkt från det här kontot och stoppa in i projekt som jag visar här på kanalen. Så det här är inget tiggeri. Det här är inte frågan om att ja, men sponsor. Det är inte det. Men jag vill ändå bara tala om att det betyder faktiskt någonting för kanalens fortlevnad. Att det kommer in sponsorpengar. Naturligtvis. Okej, projekt som ligger framför mig, smarten, jag håller på att bli tosig. Den plockade jag ner för ett år sedan för att jag skulle fixa avgasröret. Sen skulle jag måla den. Alltså jag vet inte, varför kommer jag hela tiden på nya grejer jag ska göra? Kan jag inte bara hålla mig till fixa avgasröret? Nej, men då när jag ändå har den ner, då ska jag fixa det. Det är ett stort projekt som ligger framför mig. Smarten måste komma i ordning. Avgasröret är ju fixat. Men under tiden den har stått här så har det blivit något vajsing med växellådan. Det är sån här automatkrunka. Och det funkar inte längre. Så nu växlar den inte längre. Så jag kan starta den men jag kan inte flytta den här. Jag blir tokig. Men jag ska nog fixa det. Jag ska bara ge mig den på att nu ska det fixas. Då kommer jag att fixa det. Precis som jag gjorde med husbilen nu för något litet tag sedan. Okej, okay, nu ska den bara fixas. Okej, det var smarten. Jag måste sätta upp lackbåset igen här för jag ska lacka klart smarten. Och för att jag ska kunna sätta upp lackbåset, det har jag redan sagt en gång innan, så måste jag upp den där fläkten. Och för att få upp fläkten så, det springer iväg. Det är en massa grejer som måste göras. Men jag kommer att göra dem. För nu vill jag liksom ha ordning på de här prylarna så jag kan komma vidare. Och sen så, i förlängningen här så ska jag fixa Foxen, den där motorfelen ska jag fixa. Peugeot, raketen då, som jag var i Spanien med, den har också ett motorfel, en lampa som lyser. Förmodligen är det lättfixat, men man måste få tummen nu. Eller rättare sagt, jag måste sätta något annat åt sidan och ta in det och titta på det och så fixa det. Så det ligger i pipen. Nåväl, jag har inte så mycket mer att säga och jag tycker också att jag har sagt tillräckligt, eller? Jo, en aning kanske. Jag kan korta ner. Okej, avslutningsvis, tusen tack för att du följer min kanal här. Och fortsätt gärna göra det. Prenumerera, tryck tumme upp. Så det betyder faktiskt någonting för mig att någon skriver bra video. Eller banan. Eller vad de nu, ja kanske inte just banan. Men de skriver någonting. Det betyder faktiskt någonting för mig här. Så skicka in ett namnförslag. Sätt gärna en tumme upp. Prenumerera på kanalen. Har det gått så länge. Och så fortsätter vi med att göra det som vi tycker är kul. Så kom gärna med förslag på vad du tycker är kul. Har det gått så länge. Trevlig helg! Hej då! Hej då!